Vi har ett sista uppträdande. Julie. Sen mamma dog har alla väntat på att jag ska bryta ihop. Jag klarar inte det här längre. Jag är så ledsen, mamma. Hur hamnar vi här? Pappa! Oh, ta det lugnt. Du ser ut som du har sett ett spöke. En, två, tre! Vilka är ni? Och vad gör ni i min mammas studio? Vi är bara tre spöken och vi är så glada att vi är hemma. Det här är bara för konstigt. Du har kraften att beröra folk. Det är en gåva som ingen musiker skulle tacka nej till. Jag tror det här är min grej. Hon är helt grym. Med en ny leadsångare kan bandet bli legendariskt. Vill du gå med i bandet? Ta upp gitarren. Vi har mycket att göra. En applåd för Julie and the Phantom! Varför har du hållit de där söta killarna hemliga? De är spöken. Och när vi spelar ihop kan folk se dem. Plötsligt dyker hon upp oanmält för att bräcka mig med sin lilla hologramgrej. Vad var det där? Vi måste göra det vi har ogjort så att vi kan gå över. Jag föreslår att ni accepterar mitt erbjudande för att klockan tickar. Vi har inte mycket tid. Jag kan inte göra det här utan dig. Alla kan se hur du tittar på henne när du sjunger. Ni är det mest sevärda duettpar som jag någonsin sett. Jag vet både hur det är att mista sin mamma. Vi blev sammanförda av en anledning. Att hjälpa varandra. Vad väntar du på? Nu eller aldrig? Träffa de här killarna.